sitter jag på ett café ensam, Henke på internet. Det är bara att visa lite om kokatet. Så ser det ut när man dricker matte de coca. Det är alltså riktiga kokablad, gärna man kan få i påse också. Rätt gott faktiskt. Smakar lite konstigt i början, men man vänjer sig med smaken rätt fort. Det är bra. Potosi ligger på 4000 meter någonting. Vi ska upp i gruvan imorgon. Så det är bra att ladda med lite. Godmorgon. Ska vi upp i gruvan idag? Jag har köpt lite gåvor till gruvarbetarna. Lite läsk. Kokablad. Och framförallt dynamit. En gubbe, sån här tråd, detonator och någon sorts extra sprängmedel som gör att det blir lite bättre tryck i. Någon nitrat tror jag. Ja, någon sorts nitrat. Dynamitgubben, stubinen och det här nitratet kostar 18 spänn, eller 20 spänn ungefär. Det är bra, ska vi spränga några själva sen efteråt. Det blir bam. Long slide. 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 Long sl